Ja, var ska vi börja? Det är en Chevrolet Corvair från 1962. Det är väl ungefär utsidan som är kvar av det. Resten är väl ett väldigt hopkok, men motor och drivlina kommer från Audi. Motorn är en Audi R6 som är ombyggd med en skruvkompressor. Egen komponerad upphängningar, det är Corvette, mycket baserat och sen ihop pusslat med mycket från rallyvärlden. Fjärdingen är Ulins, kommer från Supercar Light. Sen paketerat i ett schysst format, tänker jag. Jag har väl ägt bilen i 2,5 år lite drygt och har väl såklart samlat lite grejer under första halvåret, men har väl jobbat med bilen aktivt i 2 år ungefär. Första året på en behaglig nivå, lagom, lite kvällar och helger och när tid så har givits. Sen senaste halvåret kan jag väl säga att det har varit all min tid och lite till. Så uppskattningsvis drygt 2000 timmar har jag väl lagt på de här 2 åren. Den är inte testad ute på väg, så, men den är körd in hit. Allting funkar och lirar som det ska. Så det som är kvar för att få den laglig för vägen är att göra buller och bromsprov då, och testa. Jag har gjort en byggbesiktning tidigare, så den är grön och klar för att bli ombyggt fordon. Sen ska vi göra de sista grejerna. Sen får den igenom registreringsbesiktningen som ombyggt fordon. Sen är det bara ut och gasa. Jag har lagt min själ i det här och lite till, och det är... Jag har pratat med folk här hela eftermiddagen och alla är superimponerade. Det värmer, det är skitkul. Otroligt positiv respons. Och du trivs här väl? Jag mår jättebra här. Vad tycker du om årets mässa här? Har du hunnit titta någonting runt? Efter idag ska jag gå runt och kika lite grann, men jag upplever att nivån är som vanligt väldigt hög och det är en god stämning och det är otroligt mycket folk och fina bilar.